Hallå, välkomna igen. Det här är ett program som kommer att vara en i delen av många program där vi ska granska granskaren my ass, skulle jag vilja säga. Därför det här, han är ingen form av granskare, utan det är en person som har hittat lagens svagheter för att kunna berika sig själv. Vi pratar naturligtvis om den här Thomas Åberg, för detta Bergström, född 75, som ju agerar och jagar folk hit och dit för att få pengar. För det är pengar det handlar om. Och då kanske folk säger, ja, han är ju så idealistisk och han gör ju det här därför att han vill bekämpa hat och hot på nätet. Jaha, är det på det viset? Det tror jag vad jag vill på. Därför vi kan göra ett hypotetiskt experiment. Vi säger så här att nu blir det samma process som man i och för sig kan göra. Han kan anmäla och så vidare. Men vi skär av alla former av pengar som han skulle få in. Det skulle bara vara juridiska prövningar. I och för sig då kanske med domare eller inte domare eller vad som helst. Men han skulle aldrig kunna komma i åtnjutande av något form av penningersättning eller så kallade skadestånd som han ska kunna utkräva. Inte ett öre kommer han att få, utan han kommer att få lägga upp antingen med pengar han samlar ihop för att kunna driva eller som han har själv. Hur länge tror du att han skulle bedriva den här hanteringen om det plötsligt inte fanns några stålar? Nej. Vad tror du? Jag tror inte det tog lång stund förrän han var förpassad till det dike där han hör hemma. När jag nu har börjat och jag ber att få tacka. Det är redan människor som känner att de vill vara med och stötta på det här. Och jag har sagt i det första avsnittet, det kommer att säga i fortsättningen. Det är en enorm uppgift att gå in och börja och titta på allt det här. För det är inte bara hans agerande, utan det här handlar ju om många, många domar. Tusentals människor som han har anmält faktiskt. Jag, nu när jag skrapat lite mer på ytan, så är jag faktiskt förvånad över det antal som han har hållit på och trakasserat. Det där är fullständigt vansinnigt och det sker med ett rättsväsende som ligger bekvämt tillbakalutad i soffan och sussar vidare. Det är hemskt. Jag tror att det finns jurister ute som tänker nej. De knyter nevan i fickan och tänker nej, så banne med det här är inte rätt. Men de vet också att om de skulle börja säga någonting, protestera, ja, då skulle de utmärka sig, och det får man inte göra i Sverige. Jag tror det finns många jurister som skulle vilja säga att det här är åt helsike, vi måste göra någonting åt det här. Men då vet de att de skulle hamna i någon sorts form av iskylare och bli uteslutna. För så fungerar vårt DDR-samhälle idag. Nu har inte jag det problemet, utan jag säger det jag tycker och tänker. Och vi ska titta på det här. Men i min sökande efter... Jo, jag ska också säga färdigt att om jag ska fortsätta att jobba med det här, så jag menar, min övriga kanal, det är... Det är idealistiskt. Det är en, jag kallar det lite grann för en terapi för gubben kanske. Men med det här så blir det så mycket jobb. Det blir så mycket timmar. Det blir framförallt en massa handlingar som jag måste ta ut och som man får betala för kopieringar, för avgifter och annat. Plus den här tiden som sagt. Att jag har sagt att ska jag jobba med det här, så gör jag det faktiskt inte helt gratis den här gången. Utan jag måste ha stöttning av... du som har lust att vara med. Och jag har fått ett antal personer som också bidrar och som lämnar sin pseudonym eller sitt förnamn. Och jag kommer att göra en lista någon gång i kommande program där de här förnamnen bläddrar förbi. Så att ni vet att jag vill tacka er hjärtligt. Men jag tror också att alla ska tacka mig lite grann för att... ni vet inte hur mycket jobb det här kommer att vara. Det här blir på, ja, på gammal utredningsnivå kan man säga. Och det ska jag ägna mig åt ett bra tag. Det kommer säkert att ta ett par månader innan vi ens kommer att fundera på att kunna vara i mål. Nåväl, när jag började då att kika och undersöka det här, så dök det upp ett namn vid namn Kjell Böhlin. Kjell Böhlin.
Ah, och det visar sig att den här killen, han har verkligen gått in och granskat och tittat på Thomas Åberg ordentligt. Mycket bra, honom måste jag få prata med. Så att jag tar kontakt, eller jag försöker ta kontakt. Jag får inget svar och tänker, du kan väl svara i alla fall. Vi har ju samma mål och syfte här. Jag får fortfarande inget svar. Då hör en person av sig till mig och säger att Kalle, du vet att Kjell är avliden. Hoppsan, det var ju mänskligt sett väldigt tragiskt och alldeles för tidigt. Det var också väldigt tragiskt för det här arbetet. För att jag vet att han hade tusentals dokument och fakta insamlade om det här ämnet. Och det hade ju varit väldigt bra om jag med mina utredare glasögon hade fått gå igenom allt och ta ut det viktigaste och redovisa för dig här. Men vi ska inte ge upp än, därför att nu så kommer det faktiskt en video med Kjell Welin, och jag ska strax berätta hur och varför. Men jag tycker också att jag vill hedra honom, eller en aning, inte en aning, jag vill hedra honom väldigt mycket. Och han var med i någonting som hette Yttrandefrihetsombudsmannen. Och de skrev ett par rader om honom. Jag vill läsa de raderna. Det är med sorg som vi Yttrandefrihetsombudsmannens styrelse måste meddela att Kjell Welin, en ivrig försvarare av yttrandefrihet, har lämnat oss efter en tids sjukdom. Och det här var skrivet 18 maj 2021, snart 2 år sedan. Han var en av talarna på vårt möte i Alvik i januari 2020, där han höll ett brandtal om sin kamp mot näthatsgranskaren och deras ledare Thomas Åberg. Åberg förföljde Kjell och gjorde hans sista tid i livet mer plågsam än nödvändigt. Ola Bengtsson, jurist och styrelseledamot i IO, Yttrandefrihetsombudsmannen, skriver om Kjell. Kjell Welin var en genuin och autentisk människa, en person att luta sig mot och lita på. Kjell brann för yttrandefrihet och tankefrihet och hederlighet. Det är det väldigt lätt att skriva under på, säger jag. Han verkade på senare tid, förutom i sitt engagemang för yttrandefrihet, även som grävande journalist och researcher, och hjälpte flera personer som utsatts för anmälningar och hot om anmälningar för inlägg på sociala medier. Kjells engagemang varade i stort sett ända till slutet. Hans engagemang och arbete för yttrandefrihet ska ifrågkommas och inte vara förgäves. Det var en stor glädje och ynnest att lära känna Kjell. Denne kämpe kunde bara besegras av cancern. Vi minns honom med sorg och skratt, värme och varsamhet, signerat styrelsen. Och den här bilden är då på Kjell Welin och Jan Sjunnesson i september 2020. Mycket tragiskt, mycket, mycket tragiskt. Men så hittade jag faktiskt en video som han har lagt ut. Och den ska du få se nu. Den videon får inte försvinna eller bortglömmas. Hans kanal kommer väl naturligtvis att tas ner. Jag har bärgat det här segmentet. Och när Kjell pratade så hade han ibland lite tankepauser och ja. Som jag gör nu, ja, du vet sådär va. Så jag har trimmat till det här inlägget lite grann. Så att du kanske ser att det kanske rör på sig ibland, som att man hoppar över något. Ja, det är lite längre pauser och kanske ett eller ett hum eller så vidare. Så att det blir mera ja, konsistens i berättelsen. Det är det enda jag har gjort, och jag lägger även en länk till. Jag är inte säker på hur länge det finns kvar. Men även en länk till hans Tuben-kanal som kanske finns kvar en stund till. Jag vet inte. Nåväl, jag vill i alla fall tacka dig Kjell Welin för vad du har gjort. Ditt arbete ska inte ha varit förgäves. Jag kan inte säga att jag tar upp den tappade handsken. Men jag ska göra mitt tillsammans med tittarna som vill vara med. För att vi ska föra den här kampen vidare. Därför att det här ofoget måste få ett slut. Det måste bli en ordning på torpet. Det får inte vara så att lagen ska kunna utnyttjas och användas för folk som bara vill utpressa och berika sig själva. Så var det aldrig tänkt. Och det vi ska granska är också naturligtvis
varför blir det så här i lagen? Vad är det som gör att domstolarna måste, ja, de måste eller måste de inte? Därför att det finns en av de viktigaste sakerna att analysera för oss i det här och i så fall driva på med en ändring. Det är ju den här hur man tolkar offentlig eller icke-offentlig person. Det är en väldigt, väldigt viktig nyckel i hela det här dramat, vill jag påstå. Så det ska vi titta vidare på när det kommer, så när vi kommer så långt. Med det orden sagt så ber jag här att få presentera Kjell Böhlin, och du som eventuellt känner honom eller som var anhörig till honom, som vet något om hans arbete. Jag skulle bli väldigt, väldigt tacksam om du hörde av dig till mig så att vi, ja, kan försöka att fortsätta lite av det arbete som han ju har lagt ner väldigt mycket omfattande arbete på. Och med det sagt så ber jag att få presentera Kjell Böhlin. Hej, Kjell Böhlin heter jag. Tänkte jag skulle informera dig om, för framförallt de som inte känner till vem näthatsgranskaren är för något, eller organisationen, vad de gör. Det finns också de som tycker att det är en väldigt bra organisation. Och det finns de då som, till exempel som jag, som anser att den typen av organisation ska inte finnas. Vad gör näthatsgranskaren då? Ja, de är ute för att leta rätt på folk som skriver olagliga saker på nätet, kan man säga, uttryckligen. Och vad man gör, det är att man tar skärmdumpar på det som skrivs. Man går in och tittar på profilen på den som har skrivit och så vidare. Och gärna ta fram då underlag. Det kan vara från folkföringen, att telefonnummer och allt sånt där. Sen lämnar man in det där till polisen i en anmälan. Och polisens uppgift är att förhöra personen det handlar om. Och nu kommer kruxet, att det är inte bevis nog att ha skärmdumpar. Det är inte bevis nog att visa på att det är länk till en persons hemsida eller adress eller någonting. Det är inte bevis att visa folkbokföringsadressen, för det får jag lätt fram på alla andra. Det är till och med så här att jag kan ändra, och jag har gjort några sådana här där jag ändrar Thomas Åberg då, som ligger bakom näthatsgranskaren. Där jag har ändrat hans text. Jag kan visa, jag kan klicka på länken på den och komma vidare till hans sida utan problem. Jag kan spela in den med videokamera och så vidare, men det är inga bevis, för det är manipulerat. Och enda bevis som man kan få är att man själv erkänner när man sitter i polisförhör. Det vet jag inte om man ska göra. Jag tycker man är tyst. De får väl bevisa, att lägga fram alla bevis, så att säga, alla underlag. Så får man ju titta på det. Sen är det ju faktiskt så här, om de inte får fram ett erkännande av dig som person, så måste de gå vidare. Om du tar Facebook eller Twitter som exempel, så måste de gå till dem och fråga, var kom det här från IP-adress? Sen måste de göra en husrannsakan, det vill säga beslagta både mobiltelefon och dator, iPad, allt vad ni har för något. Och konstatera att den har den IP-adressen som det kommer ifrån. Det här är ganska komplicerat, och det krävs ganska mycket för att få den typen av husrannsakan. Det får man inte bara godtyckligt sådär från en åklagare. Det finns åklagare som tycker om sånt här, men de är ganska få. Det blir utav de här fallen, de har alltså haft ungefär 10%, knappt 10%, har näthatsgranskaren ändå lyckats med att få in som mål, vinnande mål, i rättegångar då. Och det är ju ganska låg siffra, anser jag. Det är väldigt många anmälningar. Antal brott som det gäller, det är inte personer, det är antal brott. En person kan göra många brott. Det är över 5 000 då, som någon själv säger.
det är ju inte 5000 vunna case, så att säga. Det är ganska låga siffror på dem. Och då är det så här, ska vi då ha en organisation som får 2,131,000 för att ha just en anställd på heltid som jobbar med att söka på internet över vad folk skriver. Är inte det en polisiär uppgift att göra? De där miljonerna kunde ha lagts på en polistjänst och lite till. Det kunde vara ett par poliser faktiskt. Vem är det då som är ansiktet utåt i den här organisationen? Jo, det är en kille som heter Thomas Åberg. Han är välkänd i vissa kretsar. Och det var ju så här att när han klev in i det här så var man ju funderad som vad det var för person. Då var det så att man funderade på, är personen en offentlig person? Och det är genom sin yrkesroll då, eftersom han får statliga medel. Han får ju då 2,131,000. Och det är ju inte, nu inte allt lön, utan det är ju arbetsgivaravgifter det också. Men han är ensam och driver in det här. Då blir ju det är ju den personen då som man vill ha reda på vem det är. Och då är det ju så här att det finns inte definierat i svenska termer vad offentlig person är för något i rätt sammanhang. Men vad är det för något som gör då Thomas Åberg till en offentlig person? Han gett sig in i ett särskilt allmän fråga, det vill säga det är en specifik fråga i samhället. Och det är i det här fallet så är det hets mot folkgrupp som han driver. Han driver det hårt. Han gör gällande rätt och lag. Hets mot folkgrupp är ju det då han utgår ifrån. Verksamheten är statligt finansierad med flera miljoner. Thomas är projektledare. Han är ansiktet utåt. Det är även Thomas som är kontaktpersonen. Och de via de statliga medlen och lånen och allt sånt här som söks via Thomas. Vidare så är det så här att Thomas förekommer ju ett stort antal intervjuer i tidningar, tidningsmedia och via TV. Bara senaste perioden nu 2019 i september så var han 5 gånger i TV på SVT enbart. Och sen vet jag att han var på TV4 och lite annat sånt där också. Så att man kan säga så här kort och gott, ja, han är en offentlig person. Och då bör man också kunna hantera honom som en offentlig person när det gäller hur han är privat. Och då blir det ju så här att 2018 så gjorde Joakim Lamotte en liten granskning. Det var inte märkvärdigt, men Joakim ringde runt folk, precis som jag själv har gjort. Och då är det ju så här, då vill man ju veta då vad det är för en liten jeppe. Och då vet vi ju så här att om man då backar tillbaka och granskar honom, att han var ju polis faktiskt. Och då var han ju polisassistent. Han blev aldrig någon mer, han var aldrig befordrad till någon mer. Och det var han väldigt ledsen över. Men vi tittar på hans betyg. Han är en medelmåtta, det vill säga han har inte något ämne där han har VG. Något ämne brukar man ha, det sticker ut att man är lite bättre än de övriga ämnena. Så han har godkänt rätt igenom, det allt. Efter det så jobbar han som polis, han flyttar då från Falun ner till Hallsberg. Där han jobbar som polis i Örebrodistriktet. Det går väl så där kan vi säga. Det är mycket sjukdomar och det är mycket alltså frånvaro. Han är alltså borta en tredjedel av sin tid. Han kommer i otakt med det han ska jobba med. Han sköter inte de arbetsuppgifter han ska göra, utan han diskuterar gärna andra ämnen i samhället och så vidare. Och så här borde det gå till och så här borde man göra och så vidare. På så sätt skapar man inga vänner, inga kamrater inom sin egen kår i alla fall. Vidare då så, om man granskar Thomas, så kommer det då till förhållandet som är där han skaffar ett lantbruk med sin flickvän. Flickvännen och han då har ju stora planer för den här gården. De funderar ju då på att göra korvar och andra trevligheter, men framförallt korvar. Då är det så här, då skaffar man djur. Då är det grisar, det är lamm, det är jakar, det är hjortar. Ja, allt möjligt så skaffar man till gården.
Det går inte sådär, affärerna går in i lysande. Så att det är så att man inrättar flera. Man skaffar hundpensionat. I det här, mitt i det här när han började 2008, så ansökan är då för att bygga ut dammar. Och det fick han ju tillstånd med mycket protester från grannar och det där, eftersom det kunde förstöra vattnet till dem och så vidare. Men hur som helst, han fick sin rättighet damm, han byggde dammarna där. Han skulle inte ha fjäderfä. Det fanns åtskilliga fjäderfä på den gården. Och en hel del dog ju faktiskt. Folk sa att de fick kliva över de där fjäderfäna för att ta sig till och från andra bostäder som finns där. Vidare så blir då Thomas indragen i mer och mer den här polis, vad ska vi kalla det, bråket som är då. Att han inte kan sköta det han ska sköta och så vidare. Han kommer till dispyter med sin chef, eller chefer. Det gör ju då att han lägger väldigt mycket tid på det. Men det här sker först 2012 ordentligt. Och han uppger själv att han blir sjuk september 2012. Men 2010 så var länsstyrelsen på ett besök. Och då hittade de två killingar, hjortkillingar, som låg döda i vad kallas för höställ, alltså där du ställer ner en bal i. Där i låg. Sen fanns det då massa andra foderbrister och sådana här saker. Man gjorde många nedslag den gången 2010. 2011 då fick man också sådana här nedslag. En hel drös. Och dock inga djur som var döda. Däremot så var det ju anmärkning på hundgården. Alltså det här med att det var fruset golv och inne på utrymmet där hundarna var. Det var glasspitter och lite annat sånt där. Men han lyckas komma ur den härvan ändå. 2012 så gör inte länsstyrelserna besök. Och det skyller man på då att det har med arbetsbrist att göra. Alltså man får inte tag i folk som kan göra det helt enkelt. Det blir inte förrän 2013 när alla grannar. Alltså grannar ringer och anmäler. Kommuner ringer och anmäler. Förbipasserade ringer och anmäler till länsstyrelsen. Då åker man ut. Och det är då man gör den här upptäckten. Om att det finns tre döda jakar. Och de andra djuren var undernärda. Kraftigt undernärda. Man upptäckte också senare där när man skulle hämta djur att det redan fanns ytterligare döda djur där. Så det var ju fler än tre jakar som var döda. Hur vidare de dog och så vidare så ska ha lite osagt. Däremot så vet jag så här att han utförde avlivning av djur där han skjutte i nackskott mellan första och andra kotan på en jak. Och det är olagligt, det får du inte göra. För det enda du gör då, det förlamar djuret. Så det ligger ju där och plågas till döds. Den dör inte direkt. Därifrån till att komma på med mera sådana grejer som man gör då. Där han säger att Joakim Lamotte ljuger när han säger att han är fullblodsmytoman. Jag kan inte uttala mig om det, men jag kan uttala mig i alla fall om att han ljuger, Åberg. Och jag kan ta den största lögnen idag, som jag kan säga, det är hans boende. För det är ju nämligen så här att han flyttar från Ludvika till sin sambo. Och det fungerade inte så bra, det förhållandet då. Hon hade flyttat hit tidigare. Och han kom efter då. I januari 2018 så sparkar hon ut honom helt enkelt. Februari, 9 februari så skriver han till Falu tingsrätt att han har fått en ny adress. Den adressen har han bott på ända tills nu 31 oktober 2019. Så han har inte flyttat någonting under denna tiden. Han har haft sin dotter och varit där senast då. Näst sista veckan i oktober var hon där senast, som vi vet om. Så han har vistats på den här adressen, så det är såklart. Och det är den adressen han var skriven på. Fast man ser inte det eftersom man då har en hemlig adress, det vill säga identitet. Då ska han ut och säger i april att han har varit tvungen att flytta på grund av hat och hot. Det kan han ju inte ha gjort eftersom han bor kvar på den samma adress. Så det är en ren lögn. Han går ut i SVT i september. Nu kommer jag inte ihåg exakt
datum runt 20, där, 20 september tror jag. Så går han ut till SVT i Falun. Och det är en lokal station. Och där går han ut och talar om att han har fått flytta på grund av hat och hot. Och det är en rent lögn. Så ja, vi kan konstatera att Åberg ljuger. Den här boken, En svensk tiger, den är poliser som har skrivit, eller ja, beskriver så att säga sin arbetssituation inom polisen. Åberg hade de här, han hette Bergström då. Så när de här djuren uppdagades så vill han ju då liksom inte erkänna att så hade skett. Så då ljuger han för författaren och talar om att det finns var ett djur som hade då själv dött. Och det stärker han ju inte under stolen med. Men det var inte bara ett djur. Det var flera djur. Och det finns flera sådana här lögner i den här boken. Jag kallar dem lögner. Eftersom, jag ska inte ta upp alla, utan det är mer så här, du tar slagningar till exempel. Så är det så här att Åberg är påkommen med slagningar i polisregistret. 73 gånger är fastslaget att han har slagit i. Det Thomas gör här och säger, men JK gav mig rätt. Nej, det JK gav han rätt var att han hade rätten till att yttra sig. Och då fick polisen en anmärkning för det. Han sa att han får rätt att yttra sig om sin arbetsgivare. Det har han full laglig rätt att göra. Men det handlar ju inte om de här slagningarna som Thomas försöker beskriva. Och han har skrivit om det här till JK. Han skriver om det för flera tillfällen. Och sen är det en granne. Inte bara en granne, det är flera grannar. Men specifikt en granne som uttalar sig då. Där han kör med slagningar. Och det vill säga vad han har gjort och vad som står i polisregistret. Han hotar med det också. Han är ju polis. Så då använder han ju sin polisroll. Och det här med att använda sin polisroll, det gör Thomas flera gånger. Och det är så att jag har även dokumenterat det han har skrivit på Twitter. Och det var, då heter han ju Bergström. Men det är ju samma person. Och det använder han väldigt ofta. Uttrycket han är polis och han är senare då för detta polis. Så han använder gärna sin titel. Och det är ju samma sak nästan som att säga så här, se min polislegitimation. Ungefär samma sak. Det gör ju då att han vill ju skrämma folk till tystnad. Och det blir ju ett problem, därför då är ju såna här idioter som mig då. Det går inte att få tyst på helt enkelt. Jag kör racen. Vi har ytterligare, det var när jag bläddrar så här snabbt i det här, så är det ju så här. I all den här röran så är det ju så att med slaktavfall så ska man åka iväg och lämna ifrån sig det här till specifika, där man bränner samma djurrester. Och det får man inte hantera hur som helst. Och det ska ju dokumenteras. Man får ju papper, kvitton och grejer på att man har lämnat in det. Det är ju inte någonting som man bara, hej hej Kalle, nu var jag här igen. Utan man får ju faktiskt kvitton. Och det vill man ju ha som i bokföringen, för att få ju betala för det. Så det är ju dumt att inte ha det i bokföringen. För då får du ju dra. Då är det ju så här att då uppdagas det efter den här historien en massa slaktavfall som ligger i skogen. Det ligger dels på hans mark, men det ligger även på grannens mark inne i skogen. Och det här uppdagar ju då miljökontoret. De får ju reda på det här. Så de jagar ju på honom och han lovar att han ska städa upp och så vidare. Han var grottad lite grann det där, men det var inte uppställt på långa vägar. Till och med när nya hyresgästen kommer in på det här lantbruket så hittar han fullt med sådana här rester. Och tidigare så den närmsta grannen hade fått, eller gav anmärkningar till miljökontoren att det var fruktansvärt mycket flugor. Och det var alltså över det normala. Och bor man bredvid ett lantbruk, ja då är det inte flugor. Det får man ju räkna med. Det är lite avföring och det är lite sånt där. Så det är inget konstigt. Och jag har haft lantbruk också. Och jag har aldrig haft någon anmärkning. Och jag har inte haft extremt mycket flugor heller. Då sköter man det där så fungerar det. Så de var ute från där från kommunen och konstaterade att det var enormt mycket flugor. Men de visste inte var det kom ifrån. Jag skulle vilja säga så här. Inte för att vara 100% säker. Men de här kadaverna i skogen. De tror jag påverkar en del. Konstigt. Men så är det. Ja. Utav den här historien så är det så att nej, han dömdes aldrig för djurförbud.
För han gjorde ju så här att han stack till Tanzania. Lämpligt. Jag vet inte, han skriver någon Twitter där, som Bergström då. Att han vilar upp sig och den biten. Men det svåra som jag tycker, det är då man har då, som han påstår att han har PTSD. Och han är slutkörd. Han har sprungit in i väggen i princip. Då är det så här, då behöver man professionell hjälp. Det är liksom ingenting som du fixar själv. Jag har PTSD. Och jag har även andra problem med att gå och handla och lite andra saker där. Jag har professionell hjälp. Utan den professionella hjälpen så hade mitt liv varit rent helvete. Varför åker man till Tanzania när man behöver den hjälpen? Det är för mig en stor, stor gåta. För du måste liksom på något sätt reda ut de här konflikterna som är i hjärnan. Rädslan för att bli överfallen. Rädslan att det ska hända saker, alltså med arbetsgivare, för detta arbetsgivaren i det här fallet etc. Så det finns ingen logik. Men däremot finns det en annan logik. Och det är nämligen så här. Håller man sig borta från rättsväsendet när länsstyrelsen går och eller anmäler till åklagare för djurplågeri, det är då du sticker, Måberg. Och då sticker du till Tanzania. Och där är du ända fram till, du råkar komma hem en vecka för tidigt till Sverige. Och då får du en kallelse till ett polisförhör. Du inställer inte till polisförhöret. Och efter den veckan, sista veckan har gått, ja, då har ju tiden gått ut för att kunna göra ett åtal. Så det är lite clever. Men i svenska folkets ögon så tror jag inte det var så smart. För det här ligger till last hela tiden. Hade du tagit ditt straff, ja, då hade vi ju kunnat konstatera att så var det bara. Men nu är det ju inte det, utan nu undanhåller du ju någonting. Och i det här då så har du din moraliska höga svansföring. Det går stick i stäv, det fungerar inte. Man kan inte ha den biten när du i princip bajsar på rättsväsendet. Alltså åklagare, domare och det. Och nästa stund ska ha dem på din sida. Nej, det kommer aldrig gå. Och i det här så finns så mycket mer. Alltså jag kan ju prata i oändlighet nästan. Jag kan ta upp det här då som det sista som hände. Det finns ju de som, nu är inte alla som läser Nya Tider. Men de som har tillgång till den sidan, ni kan ju gå in och promenera en kort stund i alla fall. Så är det ju så här att det finns en artikel som heter Nätverkaren förföljer pensionärer för pengar. Och där har jag själv skrivit, eller skrivit, jag har blivit intervjuad. Och det är om att använda rättssystemet som en pyramidspel, typ av pyramidspel. Det är nämligen så här, det kostar 900 kronor att göra förtalsanmälan. Där du skriver in till domstol. Då blir det ju så här att det är under halva basbeloppet, det vill säga 20 000 och därunder. Som du då kan få pengar. Så om du satsar 900 så kan du få 20 000. Och nu är det ju så här att Joakim Lamotte skrev den här artikeln. Folk har delat den. Och det är en tjej som heter Åsa som har gjort en video som har folk har delat. Och då har Åberg då valt att anmäla folk som har delat. Alltså han har inte anmält själva inlägget. Åsa ska jag säga så här. Att där är en åklagare som driver. Därför hon har en massa saker på sin lista så att säga. Och det här, det hon gjorde med sin video kommer att bli en liten inflik bara i alltihopa. Medan Joakim Lamotte, där har inte kommit någonting. Där har inte Thomas själv gått in. Han har sagt att han har gjort det. Jag har kontrollerat flera gånger med domstolarna och det finns ingen ärende som ligger där mot Joakim Lamotte. Så det är lögn det också, för det sa han vid en rättegång i Uppsala att det var en anmälan, eller det heter inte anmälan, ja, ärende då. I de här så är det ju så här, eftersom jag inte vill riktigt gå på dem utan han går på alla de här som delar, så kommer han att vinna några av dem, så kommer det ju vara. Och en del kommer man ju inte att vinna. Det är liksom, så är det ju bara. Jag gör så här att jag hjälper alla som jag kan hjälpa när det gäller förtalsmålen. Det vill säga med fakta. Jag har 1000 och åter 1000 dokument om Åberg och hans förflutna.
Har inga skrupler överhuvudtaget att dela med mig av det. Det är det som behövs. Det är ingen idé att lämna in allt. Utan det är så här att när det gäller vissa saker som påstår, där Thomas kommer in då och talar om ja, det är det här då som den ljuger om eller den förtalar mig om och så vidare. Då kan jag svara på det och lämna in material på det. Det är så man svarar upp även i en rättegång. Det är ingen idé att ta upp allting. För Thomas gör det själv. Han tar upp massa saker runt omkring som är totalt ointressant. Något med saken att göra. Han är expert på att göra det. Alltså, jag läste någonting här i veckan och då var det en massa skrivelser om andra domar. Det är inte ett dugg med det här att göra, utan runt omkring och vad den sa. Och sen tidningsartiklar hit och dit och kors och tvärs. Inte någonting med själva ärendet att göra. Så se upp. Alltså, han är mycket för att lulla. Och då är det så att, då får man säga till domarna. För det är så att, det blir alltid en inledande del. Så att säga, man träffas första gången. Och sen pratar man om att försöka förlika. Och då är det ju så här, man kan ju förlika, men då är det ju så att det gäller ju att titta igenom alla de här punkterna som Åberg har tagit nu. Man behöver inte förlika på någonting. Man kan förlika kanske på en sak. Om man, har man skrivit att han är idiot och dum i huvudet och sådär, det kan man ju ha som personlig åsikt. Men däremot om man skriver att han är dömd, han är inte dömd, kan man knivigt att komma ur den situationen. Men då är det ju så här, då är det ordet dömd. Och då kommer nästa fråga så här, eftersom han är en offentlig person så kan man ju då säga så här, att han får tåla den lilla ordmissen att det kom D-Ö-N-D före djurplågare. För djurplågare, det är ett vanligt begrepp som man använder i svensk tal om någon som missköter och missaktar sina djur. Så det går alltid att försvara, men det är svårare liksom att själva ordet dömd. Men som sagt var, han är en offentlig person och jag tycker att man ska agera därefter. Jag tror inte vi ska gå in så mycket djupare på det där. Jag tror ni får smaka på det jag har pratat om nu. Och får vi se vad ni tycker om det. Det är bara att höra av er om ni vill ha mera. Så hörs vi. Ha det gott. Godnatt.